Bravo! Snake! Bra! Bra! Mm. Okay. Här kör vi! Bravo! Congratulations! Thank you very much. But it's this hard for yeah, you, hard for you're us. You're taking it very well. Yes. Yes. And but we're only what, one third of the way through. Yes. So and can we say? Can we say the next Sweden take all of the matches? That could happen. Yes. Yeah. We're not going to tell you that now, though. We have to settle that on the pitch. Okay. But I'm sure it'll all be very close by the yes. end. Yes. Can you say something about the match? The match today? Yes. Yeah. So we put two teams out. You've obviously got a very young team. Yes. I thought we had a young team. Yes. Your team is very young. And we applied a lot of pressure. And that's what the game is about. Yes. I mean, you made the substitution and you came and hit four ball the last end. But we played six ball in that end. So it was always going to be, I think, a tough game. Yes. We've got some very, very talented players. And we've got a lot of experience that is trying to get over that line. Yes. We'll see whether the next singles turn out the way the triples did. Yes. I think it won't be the same. Om man säger slump visar alkotest, man får blåsa och se att man är nykter. Så att de valde ut den i vårt lag. Mm. Inne på kontroll. Och själv håller du på? Jag tar ut singlarna, vilka som ska lira. Jag har ju 8 personer att välja ut 6 av dem då. Och det har jag redan gjort. Kan du berätta vilka kommer att ställa upp i singlar? Då har vi singel nummer 1, Frida Olsén. Singel nummer 2, Martin Skärbäck. Om han klarar alkotesten. Singel nummer 3, Robert Ulfsson. Singel nummer 4, Leo Brodbjörk. Singel nummer 5, Lukas Rudin. Och så har vi den damsingeln, Lotta Larsson. Och då undrar jag, alltså nu, vad är ställningen nu då efter tripplarna? 0-10. Och hur mycket poäng är på spel nu i singlarna? Det är 12 poäng. Så om du tar, om ni vinner samtliga alltså? Ja, då tar vi ledningen. Hur ofta kör de ner? Det har de inte sagt, de har bara förvarnat om att det kommer att ske. Först man frågar hur det gick. Gick några svar? Hade jag fått det här på högskoleprovet hade jag inte varit nöjd, kan jag säga. Det var lite för låga siffror. What's the plan? The plan is to one of our teams to get to 13. I don't care how they do it. One of them just has to get to 13. That's the plan. Yes. You want a better plan than yes, that? Yes. I think if Sweden goes to 13 in 3 matches, we'll be outside crying. No, I want you. Oh, you don't want to see me cry? Yes. I want to see you cry. If Sweden gets 13, you will have done fantastically well, and I will congratulate you heartily. Bra. Oj, vilken favorit. Sagt, vi får inte förlora en enda match utav de här tre tripplarna. Om vi ska ta oss, om vi ska vinna över England. Åh, snyggt Lotta! Riktigt snyggt. Ja då, jättesnyggt. Sista klotet för Lukas. Ja då. Bra! Vinst. 13-3 första matchen då. Grattis!
Tackar! Men vad ni spelar snyggt! Ja, det här var inte ens spännande! Nej, jag vet inte. Well, I'm not gonna say I'm a happy chappy, but you guys played really, really well. Ja, det är snyggt, Robert. I fyra klot. Halle, Leo. Ja, vad säger du om det här som händer nu? Ja, det är ett utmärkt matchläge, för vi ska ha dit två poäng till och vi har fyra försök på oss. Ja, snyggt, Leo. Ett klot till måste in för att det ska bli vinst för Söbängen. Det är om Martin får dit första läget. Han har en bra trend. Eller bra. Det är bra ut! Ja! Hörsel! Ska vi se. Robert kan avgöra matchen här med sitt. Klot kan det vara här. Bra, bra, bra! Ja då! Två matcher vunna och den tredje måste vinnas nu. Allting avgörs på den sista matchen. Vi ska höra vad lagkapten säger här nu. Nej, det är underbart. Gå precis in i planen. Förlora båda tripplarna och sen bara ösa på. Fantastiskt bra spelare, Tony och Robert. Hallå. Det där gick ju bra. Det är mina pojkar där. Grattis. Ja, men tack. Fan, vilken jävla dubbel ni är. Det är en jävla bra spelare. Lukas, vad tror du nu? Allting hänger nu på den här sista matchen som spelas. Ja. Hur tycker du det ser ut? Jag tycker det ser bra ut. Martin och Fride, de verkar kämpa på tappert mot monstret. Han som skjuter allt. Ja, han som skjuter. Han missar aldrig. Nej, han missar aldrig. Han kanske inte är den vassaste tekniken, men han... han sätter det? Ja, han sätter det hela tiden. Ja. Det är helt otroligt. Ja. Han väntar fortfarande på första bomen. Det är han som står bakom Fride som träffar allt. En fantastisk skytt. Ja, det är Frida också. Det är inte så jättelätt att lägga. Bra, Frida! Ja, men han gör det då. De har två kvar ännu. Bra! Frida, bra! Härligt, Frida! 5-3 klot. En bra två, så det går på skott. Ja! Han sätter den på fästläppet. Sätter den rakt i fläskläppen. Så det blir nog ett skott till här. Det är lite blåing här i vägen. Mm. Martin som sköt fantastiskt i singeln. Vi får se. Vi får träff på skiten. Bravo! 2-0 vinst med att skjuta. Och det är ju hög risk med skottet. Så att det är nog klokt att lägga. Lille flytt så kan det bli 3. Den är bra. Bra! Hur säger du, Mose? Hur känns det? Det ser ut som att det går bra nu. Ja. Ja. Väldigt långt. Jag skulle nog säga att jag är nära på 10 meter och han står upp och lägger nu. Martin. Jättebra. Bra, Göran! 30 centimeter nätt bakom lillen. Kula. Där kan du se. Snyggt! Adam gör det. Där är
Ja då! De kommer antagligen sitta ner. Ser lång ut, men han får ett bra nedslag och nitar fast. 10 cm bredvid Lille. Oj, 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 oj. Han lägger sig precis bakom Lillen. Mycket bra. Congratulations! You too. I don't know how you feel, but I'm knackered watching that. We're going home now. Yes. We're not playing this afternoon. That was very, very good and very close. But I'm sure you'll do well in the rest. Ja, nu. Då har vi spelat vår andra dag i Europacupen. Och det var också en halv speldag för oss, för att vi spelade det nu på fredag eftermiddag kväll. Vi mötte England på morgonen, förmiddagen. Det visade sig så att de var bättre än vad vi någonsin kunde tro. De la mycket bättre än Österrike, skulle jag säga. Plus att de kunde skjuta. Så det var svettigt. Och morgonen så förlorade vi båda tripplarna. Och det är ju 10 poäng back där. Då blir det svårt. Riktigt svårt läge. Man är brygga helt enkelt. Singlarna. Otroligt välspelat. Alltså, det var världsnivå på vissa matcher. Martin Färbäcks. Det var sanslöst alltså. Hur han la och sköt. Enormt. Men många andra matcher var välspelade. Riktigt välspelade. Och vi måste vinna 4 av 6 singlar för att leva, så att säga. Och i damsingen så står det verkligen och väger. Det är matchläge för England, det är matchläge för Sverige. Hur ska det gå? Lotta kniper den 13-12. Och då hänger allt på Lukas sista singel. Han måste vinna den helt enkelt. Och det är lite sådär att det kan gå lite hur som. Men han gör ett suveränt sista vända med läggspelet och tar en 3 och vinner. 13-12 där också. Då har vi chansen om vi vinner 3 dubblar. Då förstår ni hur illa det är att förlora 2 tripplar. Vi vinner singeln. Men vi måste fortfarande vinna 3 av 3 dubblar. Robert och Leo bara slaktar som vanligt. Stor vinst alltså, de spelar suveränt. Mixten går skitbra. Också stor vinst. Och allt hänger på sista dubben. Och när vi har gått i mål i 2 dubblar så står det 5 lika i den. Avgörande dubbel. Det är spännande. Martin och Fride, och sen så byter vi in Adam. Och sen så förlorar vi den. Tyvärr alltså. Så det var torsk då. Mot England. Men de visade sig vara väldigt duktiga, så att det var dyrt att förlora tripplarna. Men jag är väldigt nöjd överlaget och insatsen.